God morgon. Vilken vacker dag. Sluta. God morgon. Så mycket att göra du och jag. Vi måste vakna nu. Gå till skolan och ha kul. Jag och du. Gör du ens? Äta frukost. Jag är för trött, tror jag. Mm, vad gott det är. Äta frukost. Här, ta en macka med säl. Vi måste äta nu. Sa du säl? Gå till skolan och ha kul. Jag och du. Vad har du ens på din macka? Ja. Borsta tänder. Nej, nej, nej. Gnugg, gnugg, gnugg. Gör allt för hårt. Det ska inte blöda så mycket. Aj, aj, aj. Victor, vi måste Victor. Gnugga liv. Gör inte om du måste. Gör inte. Varför fortsätter du för? Gå till skolan. Dags att lära dig en sak. Gå till skolan. Var med vännerna en tag. Äntligen är vi här. Vid skolan, jag och du. Fuck vad kul. Det är ingen som är här. Va? Det är ju söndag idag. I den här sketchen tyckte jag var jobbigt att gå upp i sängen och gå till skolan och allt det där, för jag var trött och så. Men det finns jättemycket barn i olika delar av världen som tycker det är jobbigt för att de inte har någon skola att gå till överhuvudtaget. Men UNICEF har startat en insamling som handlar om att samla in pengar som kommer skänkas till barn i Mosambik. Och de här pengarna kommer gå till att bygga upp och rusta upp skolor i Mosambik så att alla barnen har någon skola att gå till. Om du går i en skola där ni vill stödja det här, så se till att du och din klass anmäler sig till Operation Dagsverke och stödjer den här kampanjen. För vi stödjer den. Victor stödjer. Victor stödjer. Jag stödjer. Jo, stödjer inte. Jag stödjer den. Jo, stödjer. Alla vi stödjer den. Och vi tycker det är jättebra. Tack så jättemycket för oss och ha det bra.